Ja, vi är här vid Krankesjön vid Stensoffa forskningsstation för att fånga lövsångare. Och det är en fantastisk morgon i början på juni. Härmsångare här och törnsångare där. Men jag tycker jag hör den där borta. Ja, men här sitter du igen. Alltså första gången jag var med ute och ringmärkte, det var, jag tror det var 1973. Vi hade en studiedag i skolan. Men att få hålla en fågel i handen, det var någonting som var för mig en helt ny värld. Det var så fascinerande. En fågel är ju definitionen av frihet på något sätt. Att de kan få hålla den i handen en liten stund och sen titta på fjädrarna och låta den flyga iväg. Så det är något speciellt. Det sitter flera lövsångar här inne. Ja, men du kan göra så här, du kan ta bort den, är så smidig. Du lyfter av den översta där. Sången har två budskap. Dels kom inte hit till alla andra hannar och sen kom hit till honor. Så nu spelar vi upp lövsångar sång på full volym här vid nätet. Och då har vi en lövsångare som har ett revir ganska nära här. Och vi hoppas att den blir ilsk. Och när de är arga så ställer de sig upp så här och fladdrar med vingarna. Och det är för att göra sig den ett hotbeteende som de har. Det är en del mygg här. Vad säger ni? Lassos mosquitos. Nätet tar man loss ungefär som man tar av fågeln en tröja. Så nu är den ute. Det kan ju finnas en hona här också någonstans, men de ligger på bo och de lockas inte av bandspelare för att det är hannens uppgift att försvara reviret. Det är en här inne, va? Om vi tar och ritar upp Skandinavien här, ska se om det går att göra. Här har vi Norge, här kommer södra Sverige. Vi får väl dra upp här lite Kolahalvön. Så får vi dra till här så vi får Östersjön upp här någonstans. Och så vidare. Så kan man säga att här, ungefär upp till Hälsingland, ungefär här då, så flyger lövsångarna sydväst till västra Afrika. Och härifrån så flyger de sydost till södra Afrika. Och här, mitt här går det då en skarp flyttningsdelare. Det är ungefär bara 10-15 mil. Men här finns det en mosaik där fåglar från, som kommer från olika delar av Afrika häckar tillsammans bredvid varandra. Och det vi inte vet, det är om de häckar med varandra. Om de, så att säga, om man har varit i Västafrika, väljer man då en partner som också har varit i Västafrika. Eller om det är helt slumpmässigt. Men på något sätt så är det någon mekanism som gör att blandningen blir minimal. Annars skulle aldrig den här flyttningsdelaren kunna upprätthållas. Och vi vet att flyttningsbeteendet är genetiskt. Att det är generna som gör att fågeln antingen flyger åt ett specifikt håll till södra Afrika. Eller strax väster om syd till exempel Ghana eller Nigeria. Och hur det där fungerar från en DNA-sekvens till att faktiskt en fågel hittar en riktning, då har vi ingen aning om idag. Men det är bland annat det min forskning handlar om. Ytterligare någon här som är ilsk, tror jag. Lövsångarna i norra Sverige är lite större än lövsångarna i södra Sverige. Och det är också stor variation inom populationen. Och för ett mått på storleken så tar vi ett antal olika mått. Hela stjärten är 51. Då ska vi se om den har några fettreserver. Det blåser man. Genom att analysera den här fjädern som vi ska samla in här så kan vi få en uppfattning om den här fågeln har varit i västra Afrika eller södra Afrika i vintras. Så det är rätt fantastiskt egentligen att vara ute så här och se fåglarna i sitt sammanhang i naturen. Det är liksom det som är, egentligen var ju början och drivkraften varför jag ville börja forska. Jag var intresserad av biologi. Och numera så hinner jag inte vara ute så mycket. Men det är här ute i skogen man får inspiration och idéer om vad man egentligen kan hålla på med när man sitter på skrivbordet och sitter och tänker.